Nu säger jag välkommen till Filippa Reinfeldt, moderat sjukvårdslandstingsråd Stockholms län. Tack. Och Helene Hellmark Knutsson, socialdemokratiskt oppositionslandstingsråd i samma län. Filippa Reinfeldt, vi hör en barnmorska här tala om bristande patientsäkerhet. Mm. Hur kan det vara så? Det låter otroligt allvarligt och det gör ju mig också väldigt bekymmersam att barnmorskarna känner så här idag. Det viktigaste är ju att se till att de gravida mammorna känner sig trygga med den förlossningsvård som finns, både här i Stockholmsregionen men i hela landet. Och jag tror att mammorna kan känna sig väldigt trygga med att vi har en god förlossningsvård, men det finns en del att göra för att också medarbetarna ska både vilja bli fler men också känna sig nöjda med sin arbetssituation. Men vi hör ett exempel här, man hinner inte massera livmodern efter förlossningen, vilket kan leda till stora blödningar. Det låter ju som det är fler än personalen som ska vara oroliga. Ja, men jag tycker det här låter väldigt allvarligt och naturligtvis måste man både titta där på bemanningen ute på de olika sjukhusen men också kring hur lokalsituationen, alltså hur rummen ser ut. Och då ska det bli mer personal? Ja, i Stockholm har vi ju en förlossningspeng, det vill säga det betyder att det följer mer pengar till de förlossningskliniker som ju fler förlossningar som äger rum på kliniken. Så kanske det inte ser ut i hela Sverige. Men ska de ha ännu fler som kommer till den här kliniken? Det verkar som de redan har tillräckligt. Mm. Men det man hela tiden måste kika på, därför att antalet förlossningar varierar ju både över året men också mellan åren. Och då måste man ju förstärka upp när topparna kommer och nu är vi i en topp. Mm. Helene Hellmark Knutsson, vad säger du om just förlossningsvården? Ja, det är ju en väldigt allvarlig situation som man vittnar om här och som just handlar om platsbrist men också att man inte känner att man räcker till. Och det är ju många som har vittnat om det, de besök vi har gjort om just den här känslan av samvetsstress som de kallar det för. Och det är just att det här känslan av att inte riktigt räcka till. Man gör ju naturligtvis ett jättebra jobb och det är ju därför vi alla flesta känner oss väldigt trygga med förlossningsvården. Men priset för den trygga förlossningsvården, det är att de ställer in sina toalettbesök och att de ställer personalen in sina luncher. Ja, precis. Och det är det som upprätthåller och det går inte att köra på så i all evighet. Men vad vill du säga till Filippa Reinfeldt? Vad ska hon förändra? Ja, det jag tycker är viktigt är att vi får en diskussion om den faktiska platsbristen. Men också att ska vi ha fler till exempel förlossningsvårdsplatser så behövs det också personal till det. Mm, absolut, jag håller med om det. Det behövs både personal och det behövs också mer utav lokaler. Men är ni överens? Lokaler. Och jag tror att vi är överens kring att vi vill se mer personal, fler kollegor till duktiga sjuksköterskor, till duktiga barnmorskor, både här i Stockholm men över hela Sverige, där det behövs. Stockholm är en tillväxtregion och det är också glädjande att det flyttar hit många, att det föds många barn här. Och då måste naturligtvis också det finnas en mer utav en sjukvård. Och därför så tar vi vårt ansvar, vi skjuter till många miljarder till sjukvården varje år. Sen jag tillträdde har vi gjort det. Vi bygger också om, vi bygger till, vill vi bygger ni se mer pengar eller vad handlar er kritik om? Jag tycker att det som vi måste ta hand om nu är den här akuta situationen som vi ser i samband med den här influensaepidemin där vi har då överbeläggningar. Och det kommer ju också varför man inte riktigt klarar av att hantera det för att vi har haft överbeläggningar under en lång tid. Mm. Det gäller ju också förlossningsvården som är hårt pressad. Och då måste vi se, finns det någonting vi kan göra betydligt snabbare? Ni har suttit i majoritet sedan 2007 och inte gjort de investeringar som krävs. Nu kommer det, men lite senare. Mm. Vad är det investeringar du talar om då? Ja, men det är ju investeringar i akutsjukvården och i akutsjukhusen. Det är fler vårdplatser och bättre mottagningar på akuten. Har man inte varit tillräckligt snabb här? Är det det du menar? Nej, men det är ju så att vi har ju haft rapporter och varningar om det här ända sedan 2007. Och vi har ju vetat om att det ska bli på det här sättet. Har ni inte lyssnat på varningarna? Ja, precis när vi tillträdde var ju precis vid januari 2007. Då fick vi börja med först att hantera och bygga upp de vårdplatser som Helene Hellmark Knutsson, Socialdemokraterna, skar ner 300 stycken precis när ni lämnade och stängde ett antal vårdcentraler. Det går väldigt snabbt att riva ner och det går fort. Det tar lång tid att bygga upp och vi har kommit ungefär hälften utav den utbyggnadsplan med 500 nya vårdplatser. Vi har byggt ut med lättakuter, närakuter. Vi har förstärkt primärvården med 40 nya vårdcentraler till skillnad från när ni styrde så skar ni ner. Men jag tror att vi behöver göra mycket mer fortsättningsvis. Och det är därför vi också senaste tisdags tog beslut om en ny lättakut i anslutning till Danderyds sjukhus. Låter inte det bra? Jag tycker att det är precis det här som vi hört hela den här veckan och de här veckorna av vårdkris som vi har haft. Det är att det är någon annans ansvar, det är någon annan som har gjort fel. Det är inte ert ansvar fast ni har haft makten i över 6 år att man har förskjutit de här investeringarna. Och senaste budgetdebatten som vi hade så la vi 2,5 miljarder mer investeringsbudget än vad ni gjorde. Men som på ombyggnader som ni ville lägga efter 2018 istället.
Så det är ju klart att det är ni som har haft det. Det hade varit bra med tanke på läget är nu att ha det. Vi har ju tagit investeringsbeslut som handlar om 36 miljarder kronor investeringar för att bygga om och bygga nytt här i Stockholm. Och vid sidan om det så har vi också under mina år vid majoriteten så har vi skjutit till 12,5 miljarder kronor till sjukvården. Det är enormt mycket pengar. Men här säger ju sjukhusledningen att det har precis täckt de volym, vårdvolymsökningar de har. Mm. Och knappt det. Mm. Och det vi pratar om nu det är att vi har en överbeläggningssituation som är nästintill konstant. Och där man inte klarar influensatoppar. Och där det är personalen som faktiskt håller uppe vårdkvaliteten och patientsäkerheten genom att slita otroligt hårt. Men vi börjar få en ohållbar situation. Och de här 36 miljarderna, vi är överens om det, men det är på en 10-årsperiod. Det vi behöver fundera på det är vad vi kan göra här och nu. Får jag ta ett exempel? Häromdagen så skrev några läkare från Astrid Lindgrens barnsjukhus en debattartikel. Vi kan inte bedriva säker vård. Patientsäkerheten är hotad, säger läkarna, på ett stort barnsjukhus. Det låter otroligt oroande. Jag tar väldigt allvarligt på det. Och direkt när jag såg den här artikeln i en av de stora morgontidningarna så tog jag också kontakt med sjukvårdsdirektören. Så vi har pratat med Karolinska sjukhusets ledning därför att det är ju inte en acceptabel situation. Men hur har det låtit det gå så långt? Den här rapporten kom ju nu här igår morse var det just som man skrev den här debattartikeln. Vad vi gör då är att vi direkt sätter in och gör en extern medicinsk revision för att se över allt ifrån patientsäkerheten men också till bemanningen. Därför det här handlar ju om att trygga sjukvården för patienterna för Stockholm. Men menar du att det kan bli så att det måste anställas mer vårdpersonal? Ja, nu är det ju inte politiker som anställer medarbetare. Nej, utan det förstår jag, men pengar till mer personal. Vad vi gör är ju att vi har tillskjutit många miljarder kronor mer till sjukvården. Vi ser också till att bygga om, bygga nytt och har beslutat om 500 nya vårdplatser. Men det är också så att många fler stockholmare har kommit till. Vill ni ha mer pengar till nyanställningar? Jag är beredd att diskutera det. Vi har ju sträckt ut en hand där också för att just titta på den här akuta situationen som vi är i. Både hur vi ska få fram fler vårdplatser men också personal. Och då får vi titta på om det är mer resurser som måste till och kunna komma överens om det. Men det tycker du inte är faktiskt något alternativ? Jo, vi har skjutit till, som jag sa, 37% ökning. Och jag kan bara konstatera att hade vi inte gjort det, hade vi legat kvar på den satsning som Socialdemokraterna gjorde för 6 år sedan i samma nivå, då hade vi haft Stockholms sjukvård haft 9 miljarder kronor mindre att röra sig med. Och jag kan ju konstatera också, Helena, att du har inte någon större budget än vad alliansen har, utan det handlar snarare i så fall om att inte göra det som du har föreslagit i veckan, att fördröja, skjuta upp och försena den lättakut till exempel nu som kommer vid Danderyds sjukhus i mars månad. Men det är ju återigen så att då blir ansvaret vårat fast vi har suttit i opposition sedan 2006. Ansvaret har varit ditt sedan 2007. Men jag vet att om att det ser ut så här och det som händer med Astrid Lindgrens barnsjukhus, det säger de själva, det här har alla vetat om under en lång tid. Men du är fortfarande inte beredd att tillskjuta de resurser som krävs nu. Enorma satsningar har vi gjort, Helene. Men de har inte räckt till. Tack så mycket båda två för att ni kom och diskuterade vården. Nu